Men hej på dig! Det blir lite roligare om de här burkarna blir lite mer levande. Det hade varit kul om de snurrade lite grann och sköt tillbaka sådär. Jag tänkte vi kan väl ta och börja med det första lilla problemet där, nämligen att få de här burkarna att snurra lite grann. Så vi tar och tittar på en burk, någon utav dem, vilken som helst. Och på den här burken så vill jag lägga till en komponent i form av ett skript som heter burkcontroller. Den som då ska hantera rotationen av burkarna. I vanlig ordning så får vi ta och flytta in skriptet burk controller in i skriptmappen och så tar vi och öppnar vårat skript burkcontroller. Vi kan ta bort det som står här från start och fundera vad är det för någonting som vi vill göra nu? Vi vill ju få burkarna att rotera helt enkelt så vi skapar oss en variabel. Vi kallar den för Rotate Speed. För den här burken behöver vi ju rotera i någon form av hastighet. Vi kan väl börja med att sätta att hastigheten får vara 1 på den här. Och sen så vill vi att den ska rotera runt, det vill säga vi ska i update-funktionen skriva in någonting som får den att rotera. Själva rotationen eh, sker ju i eh, våran transform, så vi säger transform.rotate. Hur ska den då rotera? Ja, om vi tänker på det, så vad vill då Transform Rotate ha som indata? Vi tar öppna dokumentationen för den. Och ser att Transform Rotate vill ha reda på en, en vektor som den ska rotera runt ikring. Så vi säger till den här att den ska få sig en ny vektor 3 och några startvärden på den där, 0, 30 och 0 exempelvis. Och sen så ska den här rotera med en viss hastighet och hastigheten ska inte bero på datorns hastighet utan vi tar det gånger time.deltaTime. time och eh, så gångrar vi det här med våran Rotate Speed och sen så kan vi ändra Rotate Speed så att det passar helt enkelt eh, spelet som jag hade tänkt att skapa oss. Sådär! Transform Rotate, New Vector 3 och så multiplicerar det med time.deltatime. Så på det där sättet så har vi då fått rotationen att funka. Eh, vi kan se vad det är som händer när vi lägger till det där. Eh, vår burk där har ju en burkkontroller. de andra burkarna har det inte. Så för att få den där förändringen att slå igenom på alla våra prefabs så går vi upp under overrides och väljer apply all. När vi då tittar på någon annan burk så har de mycket riktigt en burkkontroller på sig. Vi kan starta vårt spel. Förlåt, vi tar och tar bort play maximized och nu kan vi ta och starta vårat spel. Om vi tittar på en burk. Så undrar vi om de snurrar eller inte. Vi ser till och med att de ramlar här. För att titta på det här ur burkens synvinkel Så tar vi och väljer istället att vi vill titta på det hela ur ett lokalt perspektiv. Det vill säga om vi tittar på en viss burk så är det den burkens position som vi tittar på. Vi kan ta och starta om spelet så att burkarna står upp igen. Och då ser vi att. Den burken snurrar och den snurrar ur sin lokala position. Jättebra! Vi tar och hoppar tillbaka där. Jag är lite missnöjd med att de här burkarna ramlar. Om vi markerar en burk och tittar på dess Ridded Body så finns det här någonting som heter Constraints. Vi kan frysa positionen i X, Y och Z-led för att få burken att inte ramla ner vid placerar helt enkelt en fryspunkt så att säga i X, Y och Z-led på en burk. Det gör att den kommer inte att ändra värdet i X, Y och Z-led. Det vill säga, den här kommer att snurra på tills solen går ner. Det är en bra förändring. Så med burken som vi har ändrat så säger vi Apply All för att få den förändringen att gälla på alla burkar. Nu tar vi och testar igen. Vi får hoppa tillbaka och titta ur burkens lokala synvinkel. och Här ser vi då att burkarna mycket riktigt roterar. Eh, alla burkar roterar med samma så att säga X och Y-axel. Det hade varit roligare om vi slumpade lite mer vilken rotation de här burkarna ska ha. Så det kan vi ta och fixa till nu tänker jag. I funktionen start vill vi initiera de här till någonting lite mer unikt. Vi skapar oss en variabel som vi kallar för Startrotation. Och den här startrotationen ska vara ett slumptal mellan 0 och 360 grader. Random.range och 0 och 360 grader. Nu har vi slumpat fram ett tal helt enkelt. Vi har gjort en startrotation så vi har skapat oss ett slumptal någonstans mellan 0 och 360 grader. Nu kommer vi då till andra grejen att eh, inte nog med att vi har slumpat fram, för än så länge så är det bara ett tal som vi har slumpat fram. Vi behöver berätta för den här grejen att den ska ha den här rotationen när grejen börjar och rotera. Så för varje pryl så säger vi till att den ska ha en transform rotation. Okej, okay. transform rotation. Vad är det vi kan berätta för den där? Vi hoppar in i dokumentationen och ser att eh, ja, vi har någonting här. Vi har en quaternion som hanterar hela grejen med rotationer, så allting som rör rotationer heter quaternion och be mig helst inte uttala det där på ett riktigt sätt. Vi säger Quaternion.Euler för att få någonting att rotera och berätta x, y och z rotation på den här grejen. Så allting som rör rotationer heter quaternion.Euler. Vi vill ju ha noll under tilt around i X-axel och även en nolla i Z-led. I Y-led, Y-led är ju den som vi roterar runt. Så startrotationen vill vi ha som Y-position på den där. Sådär, vi hoppar tillbaka till eh, Editon. Och säger att eh, våran startrotation ska vara en quaternion.euler. Och rotationen i x-led ska vara noll. I y-led ska den vara den här slumptalet som vi slumpade fram. Och i z-led ingenting heller. Så om vi nu tar och hoppar tillbaka till Unity. Och tittar på hur burkarna roterar. Trycker på play. Och vi ser att om vi följer till exempel den röda pilen. Så ser vi nu att den röda pilen är olika för alla burkar. Alla burkar har ett olika x, eller förlåt, alla burkar har ett olika y-värde i är ju pinnen som går rakt upp den gröna och vi har då slumpat fram en startrotation som är olika på alla de här burkarna. Så på det sättet så kan vi då med lite kod få burkarna att rotera på sig och för att inte alla burkar ska rotera på exakt samma sätt för att börja på precis samma position och rotera så slumpade vi fram ett tal med hjälp av random range och satte att den Euler var den här slumptalet som vi slumpade fram för att på det sättet få burkarna att rotera på ett lite mer slumpat sätt. Så gör vi det.